Upiv nummer 23, italienaren Tartaglia var en matematiker som levde på 1500-talet. Han anses ha formulerat följande matematiska problem, här återgivet i modern översättning. Summan av två positiva tal är 8, vi kan börja med den. Summan av två tal, x och y, säger vi, är lika med 8. Och sen bestäm talen så att produkten av talens differens och talens produkt, x, y. Din uppgift nu är att lösa Tartaglias matematiska problem. Så vi skulle hitta de tal så att vi får den här då talet störst. Så. Om vi säger så här att om vi löser x plus y är lika med 8. Subtraherar vi båda led med x, så har vi y är lika med 8 minus x. Så har vi bara x som vi ska ta hand om. Så har vi x subtraherar med 8 minus x. Det är det första. Multiplicera med x. Multiplicera med 8 minus x. Vi sätter in värdet på y. Så har vi ju här nu. Så har vi 8 subtraherar med x. Det var fel nu. X ska det vara. X subtraherar med 8. Addera med x. Okej, den här. Första där. Och den multiplicerar med 8x. Subtraherar med x upp till 2. Alltså vi multiplicerar in den. Vi förenklar så har vi 2x subtraherar med 8. Och sen har vi 8x. Subtraherar med x upphöjt till 2. Om vi kallar den här nu då som f av x, ser vi. Och då har vi en funktion, den här. Så att om vi multiplicerar in den här, f av x nu då, multiplicerar in vi, har vi 16x upphöjt till 2. Sen har vi negativ 2x upphöjt till 3. Och sen subtraherar med 64x. Och sen addera med 8x upphöjt till 2. Förenklar vi så har vi negativ 2x upphöjt till 3. Addera med 24x upphöjt till 2. Subtraherar med 64x. Det är vårt f av x, inte f. För att hitta, den här är tredje gradfunktionen då. Om vi hittar maximi så behöver vi derivera den. Så f prim x så har vi negativ 6x upp till 2. Addera med 48x, så tar vi med 64. Och vi gör det här till lika med 0. Skulle vara lika med 0. Okej. Så om vi dividerar båda led med 2 kanske. Vi börjar med den. Så negativ 3x upp till 2. Addera med 24x. Så drar med 32. Är lika med 0. Så om vi dividerar båda led igen med negativ 3. Så har vi ju x upphöjt till 2. Subtraherar med 8x. Addera med 32. Tredjedelar är lika med 0. Och då kan vi använda PQ-formel för att räkna x där. Så har vi x är lika med negativ 8 dividerat med 2 plus minus roten ur negativ 8 genom 2 upphöjt till 2 subtraherar med 32
3 dollar. Så har vi ju här nu. Är lika med 4 plus minus roten ur 16. Så det är med 32. 3 dollar. Så om vi multiplicerar båda täljaren och nämnaren med 3. Så har vi ju 4 plus minus roten ur 48 minus 32. 3 delar. Så har vi 4 plus minus roten ur 16. 3 delar. Så har vi 4 plus minus roten ur 16 är 4 och roten ur 3. Så. Eller om vi multiplicerar roten ur 3, båda täljaren och nämnaren, så har vi 4 plus minus 4 roten ur 3 genom 3. Och den här, då har vi 2x där. Det första x:et är 4 minus 4 roten ur 3 genom 3. Och det är ungefär, och x:et 2 har vi 4 plus 4 roten ur 3 genom 3. Och det är ungefär. Och om vi ska räkna nu då ungefär så 4 minus 4 roten ur 3. Dividera med 3. Så har vi 1,69. Positiv. Och den andra. Här är 4 plus 4 roten ur, nej, det var fel. Här. 3, dividera med 3. Så har vi 6,31. 6,31. Och då en av dem kan vara maximi och en av dem kan vara minimi. Ska vi titta? Så vi behöver ju f bis x. Så har vi, här är f prim. Här. Så har vi negativ 12x. Addera med 48. Så om vi har f bis 1,69. Då har vi negativ 12 multiplicerar med 1,69 plus 48. Så det här ska vara större än 0. Och f bis 6,31. Så har vi negativ 12 multiplicerat med 6,31 plus 48. Så vet vi att det är negativ, mindre än 0. Så det måste vara här minimi. Och maximi. Nu har vi vet att det x är 6,31 och y måste vara 8 minus 6,31. Så har vi 1,69.